Margot Wallström fick alla politiker att tappa hakan när det blev känt i mars 2013 att hon accepterade ett jobb som projektdirektör på Postkodlotteriet. Hur kunde man göra det? Att hon hade lämnat politiken var väl en sak, men att sälja ut sig till en genomkommersiell organisation på det här viset. När man dessutom hade tjänat både Europa och FN i mer än 13 år. Välkomna idag till Miniatyr. Jag heter Märta Rydbeck och idag så träffar vi Margot Wallström. Välkommen Margot. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om dig och din karriär och vad du ska göra nu i framtiden. Men om vi backar bandet lite grann så skulle jag vilja veta, vem är Margot Wallström egentligen? Jag måste ändå först få säga, kanske vi kommer till det, men jag måste först få säga att det viktigaste är ju vad jag ska arbeta med på Postkodlotteriet. Och det är just att leda en kampanj för tolerans och mångfald. Mm. Och jag måste säga att om det är någonting som är angeläget just nu så är det det. Så att jag tror nog att jag kan försvara att jag tog på mig en sån uppgift på deltid som den jag har på Postkodlotteriet. Ja. Ja, vem är jag? En norrländska som känner mig faktiskt lika hemma i Västerbotten som i Värmland så många år tillbaka. En ganska envis och målmedveten person som jag hoppas mer och mer har fått tillfälle att jobba med det som är mina värderingar och det som är ett starkt engagemang. Och, när du var liten, vad ville du bli då? Vad hade du som dröm när du var barn? Ja, jag ville ju bli lärare. Ja. Det var faktiskt min stora dröm länge. Och, så i skolan, vad var dina stora ämnen där? Ja, jag tyckte bara att det var väldigt kul att gå i skolan. Jag gillade skolan. Var gick du i skolan någonstans? I KG, norr om Skellefteå. Ja. Så att, och det var ju en liten byskola, det var ju hur idylliskt som helst egentligen. Men ganska stränga lärare. Vi lärde oss psalmer utan till och vi fick stå i skamvrån när det behövdes. Och ändå väldigt tryggt förstås. Och, som sagt, idylliskt på många sätt och vis. Spelade du något instrument? Jag lärde mig så småningom, så tog jag några pianolektioner därför att min bästa väninna också, min bästa kompis, fick spela piano. Men då hade vi inte råd att ha något piano, så vi hade en orgel som farsan hade skaffat på något sätt. Kamporgel? Det var väl inte, ja, så det var ju inte riktigt samma sak, men i alla fall både mamma och pappa var väldigt musikaliska, särskilt pappa. Ja. Och, jag funderade om har du varit med i en orkester någon gång? Nej, jag har aldrig varit med i en orkester. Men om du skulle tänka dig att du är med i en orkester, vilken roll har du där? Är du dirigent eller andra fiol? Jag tror inte att jag vill vara andra fiol. Ja, det är nog. Jag är nog en väldigt tävlingsmänniska. Så att, förmodligen skulle jag väl försöka bli dirigent. Det skulle inte förvåna mig om det var vad jag skulle sträva. Men ändå ville du inte dirigera Socialdemokraterna, för du har lämnat ju politiken. Var det bara på grund av konflikten med Göran Persson eller fanns det något mer grundläggande bakom ditt val? Nej, men det var väl så att en sån fråga och ett sånt uppdrag, det måste komma när det är helt rätt i tiden och rätt i ens liv. Och det var inte det. Dels så hade det varit en väldigt tung period, tyckte jag, med allt det här så kallade bråket. Och sen, ja, det hände så mycket. Så att jag tror att man måste veta att det är ett allt uppslukande uppdrag det där. Man ger ju upp sitt eget liv och man blir på något sätt livägen och så under en tid. Och det ska väldigt mycket till. Jag är inte riktigt den, alltså, jag tycker mycket om att känna mig som en fri människa. Men du stänger inte dörren för framtiden? Du menar att det kanske är en annan period i ditt liv lite senare som du skulle kunna göra comeback? Ja, det känns ju som om det tåget har gått verkligen. Det, man vill inte hålla på och tjata om det mer. Nej. Men det måste väl finnas andra uppgifter som man kan ta på sig som är meningsfulla också. Alltså, jag menar, jag är ju politiker och jag vet vad jag har mitt politiska engagemang, så att det kommer inte jag att ge upp, men jag hoppas att kunna hitta andra sätt att kanalisera det och använda det. Du är ju alltså numera då projektdirektör
för ett projekt på Postkolorit som heter Hela Sverige för mångfald och tolerans. Ja. Hur definierar du de här två viktiga begreppen, mångfald och tolerans? Ja, alltså jag tror det viktiga för Postkodlotteriet är ju att vi är faktiskt i det här arbetet så är vi för någonting, inte emot någonting. Vi är för mångfald och tolerans. Vi tror att det blir ett bättre samhälle om vi låter det både på arbetsplatser och runt om i samhället spegla den mångfald som finns. Och att vi faktiskt också vi kommer att kunna konkurrera bättre. Vi blir duktigare, vi blir ett öppnare och bättre samhälle att leva i. Om man minskar klyftorna och man ser till att släppa in också den som sitter i rullstol eller den som har psykiskt funktionshinder eller den som är utlandsfödd. Och att det är väldigt viktigt att göra sådana insatser. Så att vi jobbar ju väldigt mycket via förmånstagarna, alltså de organisationer som får stöd via Postkodlotteriet. Så att vi är inte så mycket utförare själva utan vi jobbar genom dem. Och då tänker vi att det är jobb, att skapa fler jobb. Det är att faktiskt se till att det blir mer mötesplatser mellan människor. Och att kanske också synliggöra eldsjälarna runt om i Sverige, de som gör ett jättebra jobb redan. Det låter som en ganska politisk agenda fast det är en opolitisk organisation. Ja, men det är klart att det handlar ju i slutändan så handlar det förstås om politik. Men vi kommer att kunna göra det genom många människors och företags insatser. Att se till att vi till exempel får fler jobb. Mm. Och det har vi sett så många exempel på där också stora företag säger att om vi rekrytera människor som har en annan bakgrund än liksom traditionellt svenska så innebär det också att vi får fler språk. Vi förstår bättre hur våra kunder och hur marknaden ser ut. Vi når ut mycket bättre, vi blir effektivare. Och det är ju det vi vill visa på. Ja, du har ju då en 25% tjänst. Ja, alltså jag har mitt eget, kan man säga så här, jag har min egen konsultverksamhet. Just så det. Att jag det är så att säga, jag lånar ut mina tjänster åt dem, så kan man säga. Och du har fått då en påse pengar som du ska fördela. Hur fungerar det där egentligen? Kan man ansöka om pengar? Är det vissa kriterier man ska uppfylla? Ja, det är inte jag som har den där påsen pengar utan det sker på sedvanligt sätt. Alltså, Postkodlotteriet delar ju ut väldigt mycket pengar varje år till olika projekt. Och man har ju två stiftelser som jobbar till exempel med kulturprojekt. Men också Postkodstiftelsen som just delar ut också projektstöd av olika slag. För att jag menar, hur länge kommer det dröja tror du innan det som du står för, det som du har fokus på, de organisationerna kommer få mer pengar för att möjliggöra sina projekt? Jag tror att redan i höst så kommer väl den första pott med pengar att delas ut och det är ju sedvanliga via så att säga, förmånstagare, via de organisationerna, men gärna om de samarbetar mellan varandra eller med andra organisationer också. Så att det sker på sedvanligt sätt. Det är inte så att jag sitter på de pengarna, men vi kommer att försöka att sätta vår prägel med de här frågorna på egentligen allt det som Postkodlotteriet gör. Okay. Och se till att det blir så att säga, integrerat naturligt i väldigt många av de projekt som redan pågår. Så det ska bli spännande. Ja, det låter ju väldigt spännande. För att ibland kan man ju tycka att det nu ska vi ha ett mångfald och toleransprojekt och sen så ska folk ansöka om pengar. Det låter ju som en väldigt bra idé att man försöker integrera det i den existerande verksamheten. Ja, det gör vi och så tänker vi att vi sätter inte heller någon direkt tidsgräns på det utan vi sätter igång det här arbetet nu och så får vi se. Hoppas vi att det ska löpa framöver och vi har ingen absolut deadline för när det här ska vara färdigt eller så utan vi introducerar det och så hoppas vi att vi kan hitta sätt att mäta om vi också blir framgångsrika. Och vi vill jobba väldigt brett med allt ifrån näringsliv och fackföreningsrörelse till civilsamhällets olika organisationer och enskilda runt om i Sverige som gör ett jättebra jobb i vardagen och förhoppningsvis får fler goda idéer. Jag läste att 4 nya organisationer fick pengar på Postkodlotteriet så sent som nu i veckan när man valde ut 4 stycken. Det var Fryshuset, Civil Rights Defender och sen World Children's Prize for the Rights of the Child,
samt till William J. Clinton, det är ju Bill Clinton Foundation. Har du redan haft någon, kunnat ha någon påverkan i valet av de här organisationerna? Nej, det är inte min uppgift alls, utan allt det där, liksom både den sedvanliga lotteriverksamheten och spelverksamheten, det är ju inte mitt... Du sitter inte i det jag ska där, göra. Nej, absolut styrelserummen inte. Och kan rösta? Nej, absolut inte. Utan jag ska istället tänka på hur kan Postkodlotteriet spela en roll via våra kanaler. Och vara snarare de som inspirerar till och gör det möjligt med projekt som rör tolerans och mångfald. För att jag tänker just att Civil Rights Defender har fått ganska stor uppmärksamhet i pressen med det här Natalia-projektet. Ja, precis. Och så det finns ju så mycket spännande. Det är en väldigt rolig arbetsplats och en rolig organisation där, för att varje dag så kan man ta del av något av de här projekten. Man ser till att återrapportera ständigt. Om vi ger pengar till det, så ska de också kunna komma och berätta vad de gör och att man ska kunna se resultaten. Men är det liksom sträng kontroll på just det här att de ska kunna bevisa väldigt att de faktiskt... Väldigt sträng kontroll, ja, absolut. Man har en organisation förstås för att se till att det går till rätt saker och att man levererar det man har lovat i sina ansökningar och sådär. Så att det måste jag säga, det är en väldigt... Jag är lite nyfiken, hur många lotter har du själv? Nej, jag har nog bara en lott. Du har en lott i alla fall. Ja. Gillar du att spela? Eller liksom köpa lotter? Jag är ingen spelare så. Fast jag tycker det är väldigt kul när jag väl gör det. Då tänker jag alltid så, åh, det här borde... Hur ser en vanlig arbetsdag ut för dig på Postkodlotteriet? Det finns ingen sån vanlig arbetsdag kan jag säga. Utan just nu så är det ju fortfarande i ett sorts planeringsskede att vi tittar på hur... Framförallt, hur ska vi göra avtryck i hela landet? Det här är inte, det får inte se ut som att det här är något som bara ska göras i Stockholm eller att vi ska göra något stort, någon stor tillställning i Stockholm. Utan framförallt, hur får vi de här mötesplatserna och de här vardagshjältarna som gör ett jättebra jobb ute i landet? Hur synliggör vi dem? Och hur får vi fram de bästa idéerna? Kanske vi behöver en sorts idébank för allt det som pågår och att det kanske kan leda upp till någonting som blir uppmärksammat också både i Stockholm och i hela landet. Vi gillar ju att det ska märkas också och men det är klart. Ha tillgång till sådana arenor och så att jag tror att... Kommer man att kunna se det på TV? Att det blir liksom det program? Tror jag också att man kommer att kunna göra, för som sagt, vi har väldigt många kanaler genom lottköparna och dragningar och olika tillställningar där Postkodlotteriet är med som arrangör eller i kontakten med kunder. Och det är ju faktiskt mer än 1 miljon kunder idag i Postkodlotteriet, så att det är en fantastisk kontaktyta. Ja, man väntar ju ständigt varje vecka på att det har hänt någonting. Förutom då Postkodlotteriet så har du lite andra uppdrag. Kan du berätta lite grann mer om dem? Ja, jag har ett uppdrag i en stiftelse som jobbar med vår tids stora globala utmaningar, till exempel Sombat-Fallis stiftelse. Just det. Och det känns ju jättespännande, och det är lite grann att komma tillbaka till miljö- och hållbarhetsfrågor och klimatfrågan. Så att där håller jag på och läser in mig också på litteratur och så att man är lite uppdaterad. Hans liv verkar vara ett kapitel för sig vad det gäller spännande livshistoria. Verkligen. Jag läste att han hade lånat 6 000 kronor för banken och är värd en miljard idag. Nej, men och det är ju också fantastiskt att en person som han är, nu när han är över 85 år gammal, så bestämmer han sig för att hans förmögenhet ska gå till det här, att bekämpa vår tids stora plågor och utmaningar. Och han gör det på ett sätt som är väldigt grundligt och han kan otroligt mycket och är en sån fin människa i grund och botten. Och det här är också för att täcka liksom de luckor som finns när det gäller våra kunskaper om klimatfrågan, till exempel riskvärdering. Hur gör man en riskvärdering? Vad kommer det att kosta? Vad är det vi inte har sett? Och hur ökar de här riskerna i takt med att temperaturen ökar? Och det är ju inte längre fråga om det ska hända, utan det är frågan om hur och när händer det här och hur rustar vi oss på bästa sätt. Varför tror du det är så svårt att konkretisera det här med miljön? Alltså att man faktiskt blir uppmärksam på det?
Ja, det känns ju som att det ligger så långt bort på något sätt. Nej, jag tror att man upplever att det är som så stora skeenden som man kan var och en av oss göra som enskilda konsumenter eller medborgare. Och sen blev det, tyckte man förstås också att det blev ett väldigt misslyckande i Köpenhamn när världens ledare skulle sätta sig ner för att titta på vad är fortsättningen på Kyoto-protokollet som ändå reglerar och sätter mål för hur vi ska bekämpa klimatförändringarna. Det hände ingenting helt enkelt. Ja, något hände det ju, men väldigt lite. Alltså det blev en sorts antiklimax efter det att man äntligen hade lyckats mobilisera världen och väldigt många unga människor som kände att det här är en viktig fråga. Var du där eller? Nej, jag var inte i Köpenhamn, men jag följde det ju som alla andra intresserade medborgare. Jag tror att det kanske också visar att det finns begränsningar i hur världen fattar beslut om, och förhandlar om och fattar beslut om till exempel klimatfrågan. Så att det är ju den andra saken som Laszlo väldigt gärna vill ta sig an, nämligen en ny global rättsordning. Och då menar han, hur ska vi ta beslut som måste lyftas från den nationella nivån upp på den internationella nivån? Och inte bara partiblockering eller landsblockering. Nej, eller nationella intressen bara som styr, utan faktiskt hitta en ordning som är bättre och mer effektiv. Och han tar ju upp också sånt som kärnvapenrustning och andra ödesfrågor. Mm. Du har lite andra uppdrag också. Du sitter i några styrelser. Jag är ordförande för Lunds universitet, styrelsen för Lunds universitet. Och det är fint otroligt universitet. Spännande. Jag är ett väldigt, väldigt fint gammalt universitet. Anrikt, men ja. Som ju också har utmaningarna av i en modern tid. Hur ger vi till exempel internetkurser? Hur ser vi till att följa med vår tid så att vi är attraktiva för unga människor. Och det finns ju inget viktigare eller bättre än att se till att vi skickar med ungdomar en god utbildning och att vi också kan forska och ha goda utvecklingsmöjligheter. Vad tycker du om de här nya reglerna som gör att det är så nu för tiden är det svårt för utländska studenter att komma till Sverige? Tidigare var det ju gratis för dem att studera i Sverige. Nu är det belagt med avgifter, så att det har ju sjunkit. Helt obegripligt och faktiskt väldigt kontraproduktivt. Mm. Alltså det här är ju någonting där jag tycker att regeringen också har sluppit undan väldigt mycket av kritik och debatt kring den frågan. Ja. Alltså det är en liten kostnad men otroligt viktig om vi säger som vårt universitet gör att vi faktiskt ska förstå, förklara och förändra världen. Mm. Då måste vi också ha världen här hos oss. Vi måste öppna upp. Och nu blir det ju väldigt knepiga effekter av detta. Och jag är orolig för det. Ja, det är klart. Och det blir också en snedvridning mot dem då som har råd att studera. Och det har ju aldrig varit tanken. Utan det är faktiskt att vi ska leta efter de bästa förmågorna. Mm. De bästa talangerna alltid. Och attrahera dem. Och det gäller ju också risken med ett utbildningsväsende som kanske öppnar upp för att man ska betala för högre utbildning. Och det vill jag absolut inte se. Vi ska behålla och vara stolta över ett system där det inte ska hänga på plånboken bara om du vill läsa vidare. Mm. Så det var Lunds universitet och sen några fler styrelser? Ja, sen har jag en rad ideella engagemang från att jag jobbar med en organisation som heter INAF och som tar sig an det här med konfliktmineraler som finns i Washington till att jag är i olika nätverk och Edberg-institutet som också är i Rolf Edbergs anda som ska jobba med miljöinformation framförallt och se till att det blir bättre tillgång till information om miljöfrågor och klimatfrågor och så. Hur är det med kvotering, tänker jag på då, till styrelse här? ICA-gruppen har jag ju hamnat i. Och det är du inkvoterad i ICA-gruppen, tror du? Eller? Ja, kanske, men jag har ingenting emot det, ska jag säga. Nej. Rent öppet. Jag förstår inte varför det skulle vara så känsligt. Därför att jag tycker att alternativet är ju att män väljer män. Jag tycker inte att det är ett system att föredra. Utan jag tror att det finns tillräckligt med kompetenta och duktiga kvinnor som kan gå in i styrelser för att göra en bättre könsfördelning. Och då kan man tycka att ja, det här kanske inte är det viktigaste. Och så, nej, men det är någonting vi kan göra. Så varför ska vi inte se till att det finns en kritisk massa av kvinnor också i bolagsstyrelserna idag? Så du är för en lagstiftning?
Absolut är jag det. Jag tycker faktiskt att det är hög tid. Och jag menar, vi har ju goda exempel från andra europeiska länder och inte minst vårt grannland Norge med väldigt goda resultat. Så varför skulle vi inte ta till det som vi vet fungerar? Men vad skulle ditt råd vara till en ung eller till och med medelålders kvinna då som skulle vilja komma in i styrelsen men inte är ett välkänt namn? Det verkar vara lite uppförsbacke. Jag såg det. Jag såg faktiskt någon som annonserade häromdagen i någon av de stora dagstidningarna och sa att jag är en kvinna med de här kvalifikationerna och så. Jag tar gärna på mig ett styrelseuppdrag, så att det kanske är till sådana ytterligheter, men man får väl söka sig också till nätverk och så som kan hjälpa en och ge stöd och råd. Ja, det är ju så. Eller höra av sig till de som det man vill gå. Väldigt ofta, valberedningarna består ju ofta av män fortfarande. Det är väl inte de stora problemen nu. Ja, så är det. Så att det liksom blir ett självspelande piano det där till sist. Mm. Jag funderat lite grann. Du var väldigt aktiv på Twitter under förra året, men sen har det varit ganska tyst om dig. Hur ser du på det här med sociala medier? Liksom, hur funkar det i din vardag? Jag tycker inte att jag hinner riktigt vare sig Facebook eller Twitter, men jag funderar på om jag skulle börja igen. Jag har inte riktigt vant mig så att det kommer naturligt. Man måste göra en ansträngning att vänja sig vid det där formatet och så. Men tror du på sociala mediers genomslagskraft? Ja, så är det ju, men det räcker ju inte. Nej. Och det behövs ju också handlingar liksom i vardagen. Jag tänkte på Unicefs kampanj, jag vet inte om du såg den här, att man kan inte betala med likes. Nej. Utan exakt. Att man måste faktiskt skänka pengar eller man måste faktiskt bidra med sin betala arbetsinsats. För att se till att en flicka från Kongo kan gå i skolan. Det är det absolut viktigaste man kan göra. Så att ibland så måste det till en aktiv handling. Eller varför kan vi inte samlas någonstans och säga att vi kanske bakar någonting ihop och så hjälper vi dem som är nykomlingar till Sverige att få träna sina svenska kunskaper. Mm. Och vi får faktiskt chans att träffas och lära känna varandra och lyssna på varandra. Det tror jag är det viktigaste vi kan göra. De senaste veckorna har ju skakats av kravaller, inte bara i Husby men på andra ställen i Stockholms förort och även ute i landet. Nu när du har den här rollen du har på Postkodlotteriet, tror du att liksom Postkodlotteriets pengar skulle kunna bidra till en bättre värld här ute så att man inte hamnar i den här situationen? Ja, hur tänker du där? Nej, jag tror att man måste vara klar över vad kan vara vår roll. Om vi kan stimulera kanske och utmana andra företag att göra rätt saker, att också tänka i hur skapar man en större mångfald när det gäller att erbjuda jobbmöjligheter, för det är det absolut viktigaste. Skolan, kvaliteten på skolan och jobb, möjlighet att få försörja sig själv. Det är så du får också framtidshopp. Jag tror att här finns en hopplöshet. De tänker bara, vad finns det för framtid för mig? Finns det någon roll eller uppgift överhuvudtaget för mig? Det hör man ju väldigt många unga, inte bara där. Mm. Så är det ju också i avfolkningsbygd i Norrland och så. Så där att, bränner man inga bilar uppe i Norrland? Nej, och jag menar, det finns kanske inte så mycket. Jag menar, bor du i ett samhälle där det är några hundra så kanske inte det är vad du tar till det i första hand. Det finns mer social kontroll kanske där också. Så att, det finns väl olika förklaringar till det. Men det kan ju finnas lika mycket av en känsla av ska säga, utanförskap eller hopplöshet helt enkelt. Så att, det gäller att återge framtidstro återigen. Där har vi en del bra exempel i Göteborg eller i Malmö där man tar sig an det aktivt och på ett planerat sätt. Så att om vi kan stimulera till det från Postkodlotteriet och som sagt kanske utmana också en del andra företag, så då har vi i alla fall gjort en insats. Vi ska strax avrunda här nu och då måste jag fråga, liksom, hur ser ditt drömprojekt ut? Vad är det du skulle vilja se hända säg nästa år? Jag skulle ju väldigt gärna vilja se att det var ett antal, till exempel chefer för företag som sa att vi har nu en policy för att se till att det blir mycket mer av mångfald i allt det vi gör i våra anställningar eller att vi har möjligheter att ta med. Och det är ju inte bara, det handlar inte bara om utlandsfödda, utan det handlar ju faktiskt också om till exempel människor med ett funktionshinder eller som annars kan känna sig marginaliserade. Och att hitta så att säga, aktiva projekt för detta och få fler jobb, det är ju vad vi helst vill se. Men också spännande exempel ute i landet på hur man skapar oväntade mötesplatser kanske.
Mm. Och det, ja, utifrån en verklighet som är ganska tuff på många håll. Mm. Tack så väldigt mycket Margot för att du tog dig hit idag. Det var jätteroligt att prata med dig. Och tack alla ni som har tittat. Har ni synpunkter så får ni gärna mejla till red@kanalglobal.se. Och vi säger bara helt enkelt på återseende.